det känns ju jätteroligt. Jag ska erkänna att jag har varit nervös. Jag började för två månader sedan som generalsekreterare. Så blev ju verkligen rivstart. Det var nästan det första ni sa till mig. Efter att jag hade gått igenom alla de digitala systemen. Så några veckor. Nu ska vi planera dagen. Men framförallt är det ju väldigt roligt att ses. Framförallt är det väldigt roligt att ses så många här. Precis, och du ska faktiskt moderera nästa samtal. Vi kommer att prata med dig lite senare, så att du får vara med i den här diskussionen. Men vi har en liten grej. Ja, men då så ska jag hälsa mina medpanelister på scenen. Ja, jag tänkte faktiskt att vi ska börja den här diskussionen som nu har rubriken då. Var går gränsen, eller var gränsen går mellan forskare och aktivist? Jag vill lite desarmera det här begreppet aktivist. För det var någonting som jag märkte redan när jag ringde runt till er i panelen för att förbereda mig samtidigt. Att det är ett väldigt laddat begrepp. Det jag tänker på att det som ska handla om det är vilken roll forskaren bör kan spela i offentlighet. Helt enkelt balansen som man kan ha med att förklara fakta och uttrycka åsikt och hur man kan saker. Så att jag tänkte att vi ska backa lite grann och utgå faktiskt från den definition som Åsa Knöjgård hade i början av den här boken. För att lite grann som sagt att modifiera och desarmera det här antalet aktivism som jag sedan har hämtat från Åke Pilker. Ska vi se om vi kan få upp den bilden igen med den här begreppen. Grundforskaren, expertrådgivarens, förespråkarens och alternativförmedlaren. Så man kan ju säga att det där är ju på något vis de olika roller som forskaren kan ta i offentligheten. Men precis som Åsa sa så är det ju kanske förespråkaren som ligger närmast aktivisten. Så jag tänkte vi ska resonera lite grann om hur de har det. Hur helt enkelt hur förespråkaren kanske förhåller sig till de andra rollerna i offentligheten som forskaren kan ta. Så min första fråga till er är helt enkelt, vilken av de här rollerna känner ni er mest bekväm att identifiera er med i er offentliga roll som forskare? Nina, du får gärna välja vilken roll. Det är jättesvårt att välja. Men om jag måste välja rollen inte forskare, grundforskare, inte i offentliga roll. Du är ju inte forskare än, studentrepresentant här, men om du bara lite kort vill ge en reflektion om vem du vill helst vara i klassrummet som föreläsare. Thank you.
diskussionen föds och upprinnelsen till det här samtalet var faktiskt för några månader sedan i ett väldigt trafikerat gångtal i Stockholms innerstad. De cyklande stannade vid ett röd ljus och jag stod på trottoaren. Och du hann inte ens tänka på det cykelhjälmen innan vi började diskutera forskarens aktivistroll. Och upprinnelsen till det var att du hade en undertecknare till den här stora debattartikeln i Aftonbladet som då var undertecknat av forskare och universitetsanställda med en utmaning till politikerna att helt lyssna på forskningen i klimatfrågan. Och min fråga till dig var då, om, som du nu då får chans att utveckla, om det inte såg som problematiskt att så många av undertecknarna inte var experter överhuvudtaget i klimatområdet. Det var ju väldigt många som var det, men det var också många som inte var det och kom då det riskerade urholka. Som sagt, risken helt enkelt att den personliga aktivism överskuttade på något vis faktabudskapet. Så om du vill börja kanske utveckla det svar som jag fick där i trafikforskningen. Jag återkommer till det, men jag tänkte att jag skulle in Marco här, för att du har ju en annan roll. Alltså, du är professor i klimatologi vid Lunds universitet, men du är också svensk representant för IPCC. Och har suttit med i klimatförhandlingar. Som denna journalist så tänker jag ju framförallt på dig i samband med IPCC. Och jag undrar, hur ser du på förhållandet mellan den här rollen? Att uttrycka sig på det sättet i offentlighet och den verksamhet som du ägnar åt, eller vad ser du som den viktigaste rollen? Men du sa också till mig tidigare att det är många frågor just att ta med den här rollen att skriva på debattartiklar och att du tar den här väldigt offentliga rollen, men att du brukar tycka nej till det. Till det. Vad är dina skäl till att du inte vill delta i den typen av opinionsbildning? Alltså, väldigt många av de exempel jag kan använda som jag har använt av att man har skrivit och som jag har skrivit på. Det känns väldigt fint att det är så eftersom jag har haft det sex. Skrivit dem. Och det är faktiskt att det
Men ser ni några faror i det? För det är en möjlighet att så att säga uttaget påverkar genom hur du spelar som kanske är mer expertformativare eller alternativförmedlare. Som jag ser helt enkelt är ju en sak, men sen får du inte komma till just det här med hur man uttalar sig inom en expertråd. För det är ju också någonting som du har gjort mig inne på när vi pratade om tidigare, att forskningen är väldigt rätt och man är inte expert på helt helheten. Man tvingas att säga att du har stått bakom en helhet och ska utgå den typen av att du tycker inte om du vill utveckla det. Johan, jag tänkte att vi skulle spela in din här för att bredda den här diskussionen om klimatforskning. Du är ju professor i kriminologiska institutioner, men historiker och din egen forskning har handlat om berusningspolitik. Så vad har du för tankar om forskarens roll? Det är också en högst aktuell diskussion. Vad ser du som forskarens roll? Du sa också för mig tidigare att du ser hur forskningen har kommit in som en viktigare faktor också i den öppen utomparlamentariska diskussionen kring just berusningspolitik. Till exempel, du lyfter exemplet hur Timmerman som pratar om kanske kan bli helt till att också ha forskningsbaserade
det skulle jag gärna vilja ha en distraktion på också. Så det är inte risken med att debatten blir alltför faktafokuserad utan att man tolkar fakta. Det kan också vara att inom journalistiken så finns det ett talesätt som säger att oavsett vilken åsikt som man vill framföra kan man alltid hitta en amerikansk forskare som stödjer en, eller en amerikansk professor till och med. Och era reflektioner kring risken och tilliten till forskning urholkas på det sättet när debatten har gjort för mycket på det här. Du viftar med den. Ja, alltså fakta är fakta. Jag har sagt att det mest kunde jag inte ta ut och ta ut det inte lätt för att ta fakta. Men nästa steg är att vara fakta och bevisa vad man har. Sammanhanget kanske till och med klassariteten i området kring kulturen. Det är enligt min styrning när man har också en kittenskap. Jättesvårt. Och det är ju då kring att man kan utgå en mängd amerikanska forskare som samtidigt får vi utgå en stark mängd som finns. Thank you.
upprätthålla så att säga har guidat granskningsämnen för radio och TV i det här lite gått från någonting där klimatfrågan ändå ställde krav på oss som journalister att belysa från fler olika håll kan man säga. Alltså är det helt enkelt att människans påverkan på klimatet inte bara ansågs av granskningsämnen som fastnade. Till att det är helt självklart när man som journalist inte behöver göra det. Där har vi suttit på varsin sida om en rad granskningsnämndsanmälningar som har handlat om det. Det har varit intressant att se den processen. Där det har rört sig för någonting som har befunnit sig i något slags aktivismfält eller åsiktsfält. Det är någonting som nu har sett att det är en stor skuld av granskningsnämnden. Ett verktyg som är väldigt säkert fattar när man inte behöver lyfta fram båda sidor. Tack så mycket för att ni ville vara med och diskutera med.